löften som sen sviks så fort valet är klart. Detta ständiga tal om förändring medan frihet försvinner var dag. Vi är många nu som ser en enda väg kvar. Vi är tidiga er och hem och kom aldrig tillbaks. Nu tar vi makten som vi har. Som sätter bli. Och det är någon. Det är vi. Denna fars, denna usla teater av regering och opposition spela med för att bli kandidater till den överstatliga maktens union. Vi är många som genomskådat till plan. Ni förråder i folk, skor er själva, det står allt mer klart. Nu tar vi makten som vi har. Vi är fria om vi själva vill. Så kom med oss, stå inte kvar. Som sitter bli. Och det är någon. Det är vi. Nu väntar vi på ordföranden, kan man säga. Hallå, finns Ulf. Det någon där? Ulf funkar bra i det här sammanhanget. Då. Ja, jag funkar väldigt bra här. Då var frågan, var är den andra Ulf? Han var här alldeles nyss. Har vi en Ulf Bittner på tråden? Det känns inte så. Nej, det känns inte riktigt trådigt. Nej, det känns väldigt otrådat det här faktiskt. Där ser man. Då är det vi och som ska granskas av Sverige. Ja, precis. Men granskaren är bortlugen. Du ser, mycket, du ser lite mycket coolare ut än jag där. Det var liksom sådana där studiogrejer och allt möjligt sådär. Ja, det är ju så. Nej, men du har ju maten på din sida. Du är ju köket ju. Ja, bästa stället. Jag undrar varför han är där i varför han inte riktigt kommer loss här nu, farbror Bittner. Det är märkligt faktiskt. Nu ringer han i alla fall, underbart. Hejsan, du är i sändning nu när du ringer, bara så du vet, men du är inte i sändning via länken. Nu är du i sändning via telefonen helt plötsligt. Jag hör er bägge två. Ja, ja, vi hör dig nu. Men, vi hör inte. Jag är tydligen bortkopplad. Nej, det är inte så, men vi hör inte dig via länken. Jag ser dig via länken, men jag hör inte dig via länken. Kan du åtgärda det?
Ja, prova att gå in i länken igen. Jag tar bort länken och så provar du att gå in på länken igen via datorn. Bra. Japp. Ni ser, tekniska problem, det är det bästa man kan ha. Så länge man inte har något tekniskt problem i kroppen så är jag jäkligt tacksam. Det är inte så farligt. Ja. Ja. Oj, där igen. Ska vi se här nu. Nu då? Nu försöker vi igen här. Det står att han inte syns. Där nu ska vi se. Nej, inte där heller. Varför hörs inte Per-Bittner? Jag kan ju lägga till han på ett sätt och sen ta bort han där. Ska vi se här. Det här är helt märkligt alltså. Ska vi se. Guest in. Ja, det är konstigt här. Nu ska vi se. Vi lägger till. Då får han ingen bild där, men vi gör så här. Det blir ett litet ful grejs blir det, men det blir nog bra ändå. Ska vi se, vi gör så där. Vi lägger svart ruta. Så. Och ska vi se vad som händer om vi lägger in honom här. Hör du oss nu, Uffe? Jag hör er, hör ni mig? Ja, nu hör vi dig, men frågan är om vi hör dig om vi gör så här. Fortsätt prata, ska vi säga. Jag pratar 1, 2, 3, 1, 2, 3 på det fjärde ska ja. Ske. Nu hör vi dig. Nu hör vi dig. Kolla men här. Jag ser, nu ser jag er. Hör ni mig fortfarande? Ja, nu hör vi dig fortfarande. Det var supertekniken Bejerstrand som just nu teknikade. Spelar roll. Vi sparkar igång. Sverige granskas. Ulf Bittner är hjärtligt välkomna till allihopa. Idag ska ni få träffa de här två gringos som sitter framför er och tittar på er och är glada och pigga. För de har knappt hunnit med att sova för de har så mycket att göra. De har nämligen haft en träff ute i Tyresö hela veckan. Ni sammanstrålade på måndag och haft massor av hyss och massor av skoj hela veckan tillsammans. Och det glädjer mig verkligen. Det som är viktiga för er som tittar och lyssnar, det är det att Uffe Bejerstrand och Mikael Nordfors är ju två stycken stora potentater, två stora gringos, svenska gringos som har en enorm livserfarenhet och kommer dela med sig av det idag. Och temat idag är direkt demokrati. Det är som bland annat Mikael Nordfors har skrivit en bok om och som Uffe Bejerstrand lever med dygnet runt. Utifrån han är grundare och uppstartare av knapptryckarna och Mikael Nordfors är också medlem i knapptryckarna. Hjärtligt välkomna Ulf Bejerstrand och Mikael Nordfors. Tackar. Mm. Det är en ära att få er med idag, fredagen den 17 juni. När här uppe var klockan 03:45, 17 plusgrader ut och vi har sommar. Hur har ni haft det under veckan? Ni sammanstrålade ju i måndags. Vem av er vill börja? Vem som helst faller in precis automatiskt. Ja, det är svårt att säga vem ska börja egentligen. Micke har ju ockuperat köket, va? Så han sitter ju på köket. Va? Så att det är lika bra att han får börja, för annars låser han in sig där och då blir det ju fel. Liksom. Ska vi se här. Nu ska vi se. Ja, men jag körde ju upp från Malmö då. Jag hade föredrag där i tisdag och sen så körde jag upp under måndagen och så kom jag upp mycket sent till Uffe. Om jag förstår det rätt, Mikael, så hade du föredrag på söndagen i Malmö. Mm-hmm. Därför du sa nämligen tisdagen. Och sen kan vi också berätta för tittarna att på lördagen gjorde du och jag en intervju på Morgonkröken. Mm, det gjorde vi. Mm. Och då tog vi upp bland annat om din ny bok som handlar just om demokrati. Kan du berätta lite grann om din bok för tittarna och lyssnarna? Ja, min bok går tillbaka till forntiden och boken menar att vårt stora problem sedan många tusen år tillbaka är slaveriet. Att vi är allihopa mer eller mindre slavar till ett system. Och boten mot slaveri är ju direkt demokrati, att alla kan vara med och bestämma. Och slavar får ju inte vara med och bestämma alls. Och igår hade jag föredrag också här i Stockholm om mind control. Och det är viktigt att, tänkte just det, att vår första politiska fråga borde vara att förbjuda alla former av experiment med mind control. De här säkerhetsorganisationerna, det kom jag på under mitt föredrag igår.
Mikael, kan du utveckla det här med mind control så att folk förstår vad det är? För det är ett begrepp som inte är så väldigt känt. Men det är några ledare som vill styra hur vi tänker och vad vi ska tycka. Dels via media, det känner ni till. Via skolor, allting är programmering till att vi ska bli lydiga och inte ifrågasätta. Och sen finns det andra metoder som man verkar använda med olika former. Radiovågor, skalärvågor och inopererade chip. Och som inte, jag tror att mycket tyder på att det här så kallade vaccinet innehåller nanobots och de interagerar med 5G och så att vi kan bli mer styrda, kan man säga, via det här. Det här är ju ganska ruggiga grejer. Om vi tittar på det, är det egentligen våra tankar som vi tänker eller är det tankar som kommer utifrån som har påverkat oss via mind control, hjärntvätt, propaganda? Hur ser du på det här, Uffe? Ja, i så fall har vi misslyckats med mig i alla fall, kan jag säga. Det måste ju vara så, även Micke tror jag har misslyckats ganska hårt med i så fall, om det är så att de ska styra våra tankar. En skrämmande grej som jag tänkte på. Ja, men alltså det är så där, att när jag var liten, då var det de unga som var ute och demonstrerade och stod på barrikaderna. Det var studentrevolt och allt sånt där. Mm. Nu är de gamla som är ute och demonstrerar. De unga verkar totalt strömlinjeformade nästan. Så. Jag har en grej att säga på det som är bra. Ska du höra? Mm. De som var unga förr i tiden var ute och demonstrerade. Eller hur? Mm. Ja. Det är de ju fortfarande. Ja, det är vi som var ute och demonstrerade då. Vi är fortfarande ute och demonstrerade. Så det är samma demonstrerar. Så det är samma klientel. Däremot det har inte blivit någon återfödelse liksom av unga nya demonstranter, kan man säga. Det som är intressant med det ni säger nu bägge två är, det är det att vi är ju nu i övre tonåren och vi är unga, vi har energi, vi har insikter, vi är medvetna, vi vill någonting, vi vill att det ska bli en utveckling, en förbättring för nästkommande generationer, barn och barnbarn. Är det korrekt uppfattat? Ja, du. Det är väl korrekt uppfattat, tycker jag. Jo. Mm. Du var inne på det här med din bok och demokrati och lite historik där. Varför skrev du boken, Mikael? Ja, det är väl det som det känns som jag föddes för att skriva den där boken. Jag gör det jag ska göra. Så att det handlar ju om att man vill lösa de problem som finns här på jorden. Och det stora problemet är att det är en litet gäng psykopater, kan man säga, som styr allt nästan. Och de här, vi har nu ett system som favoriserar att psykopater kommer upp till makten och kan bestämma. Alltså fram banksystemet och det politiska systemet. Och vad vi behöver göra då för att ändra det här, det är inte att byta ut makthavarna mot andra makthavare som också kommer att bli korrumperade garanterat. Utan det är att införa direktdemokrati. Och då sprider vi makten. Och när man sprider makten och alla kan vara med och bestämma, ja, då är de här 2% inte lika mäktiga. De kan inte tillskansa sig makten och då kan man få ett mer humant samhälle. Sen finns det inga som kan tänka bättre vad de behöver själva än människorna själva. Det är ju en viktig bit, en viktig aspekt, och vi ska väl också tillägga att det är både sociopater och psykopater som har maktinstrumenterna i sin hand, och de är en liten klick av världsbefolkningen och även av svenska befolkningen. Uffe, du sparkade igång en idé, knapptryckarna. Berätta hur allt det här föddes i din hjärna, för att du är ju en tänkande person. Ja, hör du, det var ju det att jag satt ju i min morgonrock och spelade morgonrock som det hette. För jag hade ingenting att göra eftersom jag var friställd, kan man säga, förlåt, artistförmedlare med en tupp i halsen just nu. Och då satt jag i morgonrocken eftersom jag gjorde det här precis när jag steg upp. Ungefär som den här intervjun vi gör nu med dig då, eller du intervjuar oss nu på morgonen. Så man sitter här i sin morgonrock faktiskt. Cirkeln sluts. Och då var det så många som frågade saker. Efter ett tag, eftersom jag sitter och har åsikter hela tiden, det är ju det. Och då frågar många, men Uffe, kan det vara så där? Jag har ingen aning, men jag tror det. Jag tror att det är så här, men jag kan ju ringa och kolla. Och så gjorde jag det i en sändning då, så jag ringde ju in. Och jag är väl lite grann, ska man säga, nyfiken av mig, kan man ju säga.
Så jag ringer in och frågar, kan det vara så här? Är det så här? Och så visade det sig att ja, det var så. Och vad bra, vad synd då, tänkte jag. Och så sa de då att ja, det var ju skitbra, du måste ringa mer. Och då tänkte jag, du ringer väl mer. Och efter att ha ringt en jäkla massa gånger då, så kom jag på det att det här är ett helt krokigt samhälle. Att jag inte har riktigt har förstått hur illa det var innan. Jo, det är för att de har ju inte varit i närheten och egentligen nudda mig, va? Eftersom jag var egen företagare då när jag var liten och är fortfarande. Så är det så att jag tror att svenskar, eller människor överhuvudtaget, va? Man har ju massor med saker som man hör från riksdag och regering, va? Men sen gör svensken lite grann som han själv vill liksom någonstans. Och så har det varit hela tiden. Men helt plötsligt ska de ta hand om oss. Och ge ut bidrag och hämta pengar från ladorna som verkar vara tomma nu men fulla då. Och jag kände verkligen att det här måste vi ställa upp små frågor om i någon slags röstningsvariant. Och då sa Lars Jansson, som är vår kära igångsparkare, att det kan man göra på Facebook. Och då gjorde vi det. Och för en lång historia kort då, så 90% av alla frågor tyckte vi samma sak. Allihopa, 90%. En del frågor 99%. Men så tänkte jag så här, vad fan, undrar vad riksdag och regering har beslutat i det här. Och det visade sig att i stort sett i alla frågorna så har de alltså sagt gjort och tvärtom och så. Och då kände jag så här, nej, det här är ju inte bra. Det här måste vi göra någonting åt, va? Så nu gör vi någonting åt det. Och det är ju Micke som har fött själva idén, i alla fall i Sverige innan. Så att, tack Micke. Mm-hmm. Där ser vi. Det här är en viktig sak. Nu är ni två stycken mycket starka personligheter, karaktärer. Uffe, du har ju varit nöjesförmedlare, musiker, artist. Mm. Mikael, du är utbildad läkare, doktor. Jag har varit musiker och artist också. Du har varit musiker och artist också. Då kommer ju frågan så här, i ett demokratiskt syfte, direkt demokratiskt syfte, så är jag ju väldigt nyfiken utav och vill veta, när ni har kamperat ihop nu en hel vecka med två stycken tuppar, om jag så uttrycker mig då på ett försiktigt sätt. Det är inte några tuppar, men vi kan använda det ordet. Det är ett koko. Koko. Det var en jök. Vad hände med Bittner nu? Det hände någonting. Han lackar ur. Nej, men vad jag är ute efter. Ni har ju inte umgått så här tätt någon gång tidigare i ert liv. Ni har varit tillsammans en hel vecka. Hur funkar det, Mikael? Jag tycker det är jättetrevligt. Det känns som, här är min lite mer annorlunda brorsa liksom. Han är lite mer vett än jag och jag är lite mer vett än han. Så vi liksom kompletterar varandra. Ja, vi säger så här. Det är rätt svårt när vi umgås i bilen för båda ser upp till varandra. Det är skitjobbigt. Han kan ju massor med saker. Jag kan ju inte ett skit. Jag kan bara spela G-moll och sälja artister. Det är vad jag kan. Plus att jag förstår väldigt mycket. Men det är ingenting man får jobb på längre, tycker jag. Så att, Nu har ni ju connecta. Ni har personkemi ihop, det förstår jag ju. Och ja, ni trivs tillsammans. Är det den musikaliska ådran i botten i er? Eller är det här titta upp till varann? Eller känna er hemma med varann? Eller att som två stycken bröder har en pakt ihop där ni outtalat respekterar varann och kan umgås med varann och prata om precis allting? Är det så vi ska uppfatta det? 100%. Mikael? Det låter något åt det hållet. Alltså. Ja, det gör det. För det här är ju en viktig bit för människor att förstå att vi människor kan kommunicera med varann om vi verkligen vill. Ja, det gick ju till exempel att få in dig på tråden nu. Det vill vi ju. Så nu kan vi ju kommunicera med varann över nätet. Det är viktigt. Alltså, vi har ju en sak gemensamt, jag och Uffe. Ingen av oss är ju vuxen liksom. Så det... Nej, inte mycket inte. Jag brukar säga det till Anneli då, att nu har vi äntligen fått ett nytt barn hemma. Och då tittar hon på mig, för hon har ju tyckt att jag har varit barnet hela tiden, men nu är två då. Det är så gött när ni ler bägge två, för jag ser att ni trivs tillsammans och ni mår bra. Barn, de leker lättare med varandra än vuxna liksom. Mm. Ja, men är vi verkligen... Och egentligen handlar det här inte om barn, va? Utan det handlar om att man har lite liv kvar i sig. Så de flesta människor, de dör i 5-årsåldern eller 7-årsåldern. De ger upp. Och nu spelar jag spelet för att inte få stryk. Och så ger man upp. Och när man då ger upp sitt sanna själv för att inte få stryk i 5-årsåldern. Då börjar man hata sig själv. Alltså har man liksom förått sig själv. Ni kan känna på den grejen att man liksom...
det är inget bra att känna på den grejen. Jag tror, om man ska lägga till... Okay. Det är nog att ha kvar lite liv och då pratar man om att de är barnsliga. Men det är alltså, barn har det här livet och de flesta har förlorat det. Så håll er till barnsliga människor, det är mitt tips liksom, som kan leka och kan skratta. Om vi tittar på den infallsvinkeln så kan vi ju konstatera det som jag upplever och känner i min tillvaro och mitt liv. Att jag fortfarande är ett barn, men jag har en viss livserfarenhet. Vi har också barnasinnet kvar, precis som ni pratar om här nu. Är det så vi kan tänka att vi är i övre tonåren när vi har behållit barnasinnet? För barnet inom oss växer för varje dag som går och vi utvecklas med fel och brister som vi har. Vi är ödmjukt, lär oss av våra egna fel och brister. Vi har ett livserfarenhetskapital som är enormt. Vad säger du, Uffe? Ja, jag säger så här att jag håller med Micke där. Jag kanske inte håller med om just definitionen att vi dör nu 5 år, för det känner jag kanske att vi inte gör. Men mentalt kan man väl lägga till då, så ja, blir man lite avtrubbad av skolan framför allt. Jag tror nog att man är ganska full av liv tills man börjar i plugget, va? Det börjar ju tidigt när man blev inkallad till en studierektor när man var typ, jag kommer inte ihåg, 12 år, va? Eller något sånt där. Man är ju en fjortis knappt. Man är inte ens tonåring, va? Man är 12 år. Jag kommer inte ihåg när det var exakt. Men då säger de så här: vad vill du bli, Uffe? Vad vill du bli när du blir stor? Och jag sa ju det att jag har ingen aning. Jag vet inte vad som finns där ute. Men jag vill bli lycklig i alla fall. Det vill jag bli. Ja, men ett yrke. Ja, något yrke man blir lycklig i. Ja, men du måste väl bli någonting. Ja, att fråga en 12-åring det liksom. Vad vill du bli när du blir stor? Det säger mer om den som frågar, tycker jag, än om 12-åringen riktigt. För att han är bara ett barn. Och liksom någonstans borde få vara ett barn. Och inte fundera på vilken maskin han ska stå i. Men sen börjar den här urgallringen i skolan. Vilket jag var väldigt irriterad på. Speciellt när jag kom upp i 8-9. Då hände någonting med mig. Så jag stannade ju hemma rätt mycket. Jag sket ju att gå dit. Och gick jag dit så blev jag irriterad när det kom massor med konstiga saker. När de sa att längst in i jorden är det magma och sånt där. Jag sa, fan, det vet du inte du ett skit om. Du har ingen aning om det. Jag har ingen aning om det. Och det här började så hårt liksom att jag blev så trött på att allt handlar om att du ska läsa någonting i en bok och rapa upp det sen. Och alla de här kungarna man ska lära sig vilket år de är födda och sådär. Och de har ju bara varit runt och snott grejer för folk. Förr skrev man så här, akta er, kungens män kommer. Eller kungen kommer, det var ännu värre liksom. Då visste man det, att de snor hela skiten av det, våldtar tanten och snor ungen av det. För deras krig och sånt, va. Så att jag ger inte ett skit för skolan som idag. För man lär sig bara rapa upp massor med skit helt enkelt. Så se till så ungarna blir kritiskt tänkande istället. Då får ni ett gäng för Bejerstrand och Micke Nordfors och Ulf Bittner. Med flera. Då jag sa det igår, just det här att... Vi måste skapa en kultur där vi bejakar debatt. Om någon kommer med motsatt åsikt till dig så ska man välkomna det och använda det för att skärpa sitt tänkande. För det är ett av botemedlen. Vad heter han, den här belgaren professorn som snackade om masshysteri och masspsykos? Det är väldigt viktigt att kunna presenteras, att få olika. Inte att alla tänker likadant helt enkelt. Vi ska uppmuntra oliktänkande för att bli bättre samhället. Absolut. Det som är viktigt att kanske inse, det är ju det att de här systemen som vi har växt upp i försöker att forma oss på ett speciellt sätt. Men ni två har ju klarat er från den biten, för ni är ju självgående och självtänkande. Ni är bägge två egna företagare. Du är författare, du är musiker, Mikael, du är utbildad läkare, du har en enorm livserfarenhet. Du körde ju igång tidigt med ditt musikintresse, Uffe, och du vägrade gå till skolan perioder för att du insåg att det här var någonting som var fel, som inte kändes bra. Ni hade någonting med er i begynnelsen som jag kallar för intuition, som ni litar på blint. Är det korrekt uppfattat? 100%, i varje fall för mig. Jag försöker lära mig att följa den där intuitionen. Det är inte alltid så lätt, men lönar sig faktiskt. Den intuitiva förmågan, Mikael, vad är det för någonting, du som är utbildad? Vad säger vetenskapen om intuition?
maggropskänslan, ryggmärgsreflexerna, allt det här. Kan du utveckla det lite grann så här dags på dagen? Ja, men intuition är väl när man får en idé liksom från ingenting och allting är klart. Man liksom ser en uppfinning framför sig, man ser hela ritningen, alla detaljerna. Enligt min filosofiska läromästare Martinus har det att göra med att det blir en balans mellan känsla och intelligens. Och jag tror det är därför det är bra att hänga med musiker, för vi måste ha både känsla och intelligens. Vi kan inte vara hur dumma som helst, då kan vi inte spela. Och sen måste vi ha lite känsla för att få folk att lyssna också. Så musiker är bra folk ofta. Även trummisar måste jag tillägga. Ja, du har ju levt med de här musikerna, Ulf, i ditt arbetsliv. Du har ju varit ute och turnera med dem, du har ju bokat dem, du har ju blivit kompis med dem och du känner musikerna. Är det här en bit som är viktig som du upplever bland musiker? Ja, vi säger så här. För mig har ju artister överhuvudtaget, alltså vi har ju sålt svärdslukare, ormslukare, jazzpianister, coverband, trubadurer. Jag kan göra listan hur lång som helst. Utom paintball faktiskt. För det låter någon annan sälja i så fall. Där kommer dubbelmoralen in. Då säger jag, sa jag förr i tiden, Cliff, kan du sälja lite paintball? Jag vägrar bara, för jag gillar inte att sälja krig, liksom, inte i någon form. Nej, men musiker och artister för mig har det alltid varit en fristab kan man säga. Jag har en stab av fria människor. Förr i tiden var det så. För då fanns ju inte internet, va? Och då vet jag massor med band som var ute och proklamerade vad de tänkte och tyckte. Och det var ju inte politik i allting, men det blir ju politik i slutändan om man säger någonting där farbopolisen Kling och Klang kommer och knackar på dörren och säger så där får ni inte säga. Men det var det inte förut, för då kunde man säga någonting på en scen. Och jag har sagt väldigt mycket grejer på scener som inte är inspelat, som tur är. I varje fall idag då. Och det är det att idag, om du säger någonting på en scen, kontra igår. Igår sa du det, och de som var där inne hörde det. Fanns det en journalist så kanske han skrev någonting, men han spelade ju inte in det, utan han skrev kanske att de sa kiss och bajs på scenen. Fy fasen vad de är fåniga. Idag, om du säger fel grej, så går du ut överallt. Och du är död som artist. Kolla bara Peter Jesewski. Han råkade bara säga det att han stödde SD. Han tyckte att SD hade vettiga tankar om saker och ting. Va? Det hade han sagt det för 40 år sedan, så hade ingen brytt sig alls. Någonstans. Idag så dödar de honom som artist. Nu är han tillbaka igen på arenan och gör fantastiska grejer ute. Men jag säger det. Det här med nätet som vi är inne på nu. Nu gör vi grejer som är, tycker jag, positiva och kreativa och tar oss framåt, va? Men nätet kan också hjälpa oss. Ja, det var ju verkligen, kan jag skriva under på, för hela min ekonomi, hela mitt liv är totalt förstört på grund av nätet och Google och så vidare. Det är ju så här att tittar vi nu på den biten, så tänkte jag så här, Mikael. Utifrån din livserfarenhet, du börjar ju med musik väldigt tidigt. Du är ju en mycket aktad pianist och du har ju också levt på att vara musiker. Sedermera så hamnar du i den akademiska världen och utbildar dig till läkare. Och har fortbildat dig genom hela din läkarkarriär. Och är väl kanske mest känd då som doktor och läkare. För du har ju varit ute i olika videos, olika intervjuer och uttalar dig under den här sista tvåårsperioden. Och fått lida av det ungefär som Uffe berättade om bopperskillen där då. Mm-hmm. Och det här är ju det här PK-samhället där man då pratar om de här hemskheterna som olika värderingar. Och vi ska inte få yttra oss fritt, vi ska inte få tänka fritt, utan vi ska formas. Mm. När upplevde du som i ditt liv att du skulle börja formas? Utifrån att du var ju en självtänkande och självgående individ, intelligent musiker. Berätta lite för oss. Ja, det var väl när jag började läkarutbildningen. Där märkte man att där ska man formas. Och det är ju en riktig hjärntvättsprocess. Och alla ska in i kvarnen och ingen ska vara annorlunda. De som är annorlunda blir mobbade allihopa. Det är så enkelt det är. Hur upplevde du åldersdelen då? Då hade du kommit upp i ska vi säga vuxen ålder när du var inne där, om man ska
sätt av vuxen ålder när man kommer in i den akademiska världen, det vet ju inte jag, men innan då, Uffe, han upptäckte ju det här i 8-9. Hur upplevde du 8-9? Mikael? Ja, alltså att man skulle tystas, det upplevde jag inte så mycket innan. Jag kommer ju från sån där väldigt, vad heter det, kulturell familj. Alla höll på med någon kreativt. Morsan målade och skulpterade, pappa spelade, var amatörmusiker och uppfinnare. Det var hela tiden kreativt. Och åttan och nian, jag tänkte inte så mycket på att omvälva samhället då. Det var liksom inte mitt problem. Jag spelade fotboll mest och spelade musik. Du spelade också volleyboll, för du var väl ganska duktig på volleyboll? Ja, jag gick över till volleyboll när jag var 13 då. Det var väl i åttan där då. Mm. Och då blev jag svensk juniormästare flera gånger. Och jag blev en av de bästa i min ålder i Sverige. Och jag spelade allsvenskan ett år också, innan jag slutade. Där. Mm. Har du någon idrottsbakgrund för Bergström? Ja, det kan du göra på. Jag seglade... tävlingsseglade med Henrik Strindberg nere i Kalmar. Trapez heter båten. Det är så när man står i en sele och en trapez utanför båten och hänger ner. Det var jag som var den. Och en rorsman. Och det gjorde vi med bravur faktiskt. Så vi var med i det laget som vann skandinaviska mästerskapen i trapez. Vi var skitduktiga på det. Faktiskt. Så det är min grej. Jag har inte varit mycket för idrott annars, för jag tycker inte om att förlora, va? Det är det värsta jag vet. Så att jag lärde mig ett uttryck för länge sedan att andra plats, det är första förlorare. Och det är inte den första plats jag vill ha. Jag vill någonstans vinna. Eller vill jag gärna sitta och titta på bara. Jag tycker om att titta på andra som håller på och tävlar och så. Men jag orkar inte hålla på och springa runt och försöka bli snabbast. Vi är lite lika varandra, men... Jag slutade med båda. Till slut fick jag välja mellan musiken eller volleyboll, för jag kunde inte hinna med båda. Som Rod Stewart. Ja, och då blev det ju så att jag tänkte just det här, att när jag vinner i volleyboll, då är det alltid någon annan som förlorar, och då tillför man ju ingenting egentligen. Liksom. Nej. Och det är ju konstigt, va? Om du har två lag, va? Det brukar jag säga, så här, det är säkert en repris. En repris bara. Det är det att om du sitter och håller på ett fotbollslag, och det fotbollslaget spelar skitdålig fotboll, fult, de myglar och fuskar och har sig, va? Men deras supporters håller fortfarande på dem istället för att heja på det här laget som är så jäkla bra, som liksom gör såna här schyssta bicikletas eller vad heter supermålen som är helt galet fina, va? Då buar man på dem istället. Det hela det tänket tar man in i politiken. Det spelar ingen roll vad man är sosse eller moderat eller vad man är för någonting. Det är sossarna och moderaterna säger ena sekunden, det är det många som håller med om då. Och sen byter de fot och då håller de fortfarande med dem. Fast de borde egentligen opponera sig och säga det att nej, men nu lämnar vi det här partiet, för ni är ju helt dumma i huvudet, va. Men vad jag ville säga där om det här med tystas i skolan där, som du mycket kanske inte kände att det var så mycket av när du var liten. För mig börjar det här väldigt, väldigt tidigt. Varför vet jag inte. Det kanske var för att jag var en hängiven filatelist. Samlade frimärken och var trött på alla kungar som var på alla märken. Trött på dem bara, helt enkelt. Men jag kände inte att jag tystades i skolan. Jo, det gjorde jag ibland. Kan Ulf hålla tyst en stund? Det sa man faktiskt ibland, kommer jag ihåg. Men det var för att jag pratade med allt och alla. Men det var så här, jag kände nog att de inte lyssnade på en. Så hade man en avvikande idé då, som till exempel det att jag vägrade att fylla i, att det var magma längst in i, jag skrev, jag vet inte, jag har ingen aning. Och fick jag fel på det, och det tyckte jag var så underbart att gå fram och säga, var det fel svar? Ja, det var det, så. Men vänta här, jag skrev ju att jag vet inte. Är inte det rätt? Jag vet ju inte. Är inte det rätt då? Svar. Ja, men du skrev ju att du inte vet vad som är där inne, och frågan var om det var magma där inne. Ja, men har någon varit där inne och verkligen konstaterat att det är det? Nej, men det förstår inte vad du säger. Så. Du vet, det blev så konstigt alltihop, va? Så jag fick ett namn när jag var liten. Den lille agitatorn. Så det började ju tidigt, alltså. Måste jag säga. Utvecklats eller invecklats. Jag har ingen aning. Men det som är fantastiskt, tycker jag, som jag känner spontant. Du hade ju vind i seglarna tidigt i ditt liv. Jag såg bilder och filmer från Vietnam, ja. Det här är en viktig bit. Mm. Hur bilder och bildminnet påverkar oss, Mikael. Bilder,
som säljande part så säljer ju oftast säljarna i bilder, för det minns folk bäst och det berör folk mest, Micke. Mm. Det jag hade en grej som påverkade mig mycket när jag var liten, och det att jag har en syster som är utvecklingsstörd, så att, och hon, jag såg henne bli misshandlad ganska mycket av många olika instanser, och det var kanske det som väckte mitt sociala intresse och protest mot systemet. Och jag blev ju läkare då mycket för att få makt och ändra saker, så märkte jag att om man är läkare man är ännu mindre makt. Och annars, om man inte följer det vanliga spåret som läkare, så blir man ju, det gör man ju allt för att stoppa en. Och det är inte så, det går ju nästan inte att, det är så skamligt att bota folk i Sverige. Så att man måste liksom gömma sig lite grann så här bakom. Och det är väldigt tråkigt att det ska vara så. Så jag har alltid drömt förut när jag var läkare att jag skulle få hitta ställe där jag kunde få jobba i fred utan att behöva vara rädd liksom, för att oförstående myndigheter ska jobba för läkemedelsbolagens räkning och stoppa allting som kan bota folk. För då får man marknaden. Uffe, du är ju botad tidigt. Det har jag förstått. Därför att du har gått din egen väg tidigt och du ifrågasatt saker och ting tidigt och du fick på stora frågetecken och hemska namn uppkallade till dig då tack vare systemet, och att du då hade bestämt dig för att jag står för det jag tycker och tänker. Absolut, absolut. Och jag hoppas ju, det ska ju de som lyssnar nu höra. Jag har ju fått en och annan som säger så här: Uffe, du sitter där och tycker du har rätt i allting och tror på allting du säger. Det är klart jag tror på det jag säger, annars vore det dumt att säga det. Det är ju dumt. Men däremot hoppas jag att jag har fel i allting. I stort sett i allting. Förutom att jag gillar människor. För det gör jag faktiskt trots allt. För jag tror att vi är goda längst in. Inte som en del säger att vi är giriga. Därför har vi en värld som vi har. Nej, jag skulle säga att pengar gör oss giriga. Det förstör oss helt mentalt, totalt. Men det finns en liten annorlunda grej. Du sa botad. Ja, jo. Jag lärde känna Ed Medusa och Micke Doa, allas våran solo då, för detta. Och Eddie hade en bror som spelar också musik. Han lärde reggae, inte som Eddie då. Han var stor skillnad mellan honom och Errol då, som han heter. Och vi satt och snackade i Tyresö här på en restaurang där. Och då sa han så här: jag har ju ett band, vet du. Kan inte du boka det också? Vad heter det då? Så här. Bota Oro heter han. Bota Oro, vad är det för någonting? Ja, är det något afrikanskt namn? Bota Oro, det låter så. Nej, förstår du. Jag funderar väldigt mycket på livet. Och det vi måste göra, sa han allihopa, det är, vi måste bota vår oro. Så därför heter det Bota Oro. Det är ett bra namn. Visst var det ett bra namn. Och jag har tänkt på det väldigt mycket. Liksom. Den här rädslan äter upp oss. Va? Och jag tror man börjar skrämma folk utan att veta om det faktiskt. Jag tror att mycket av det som händer i världen, det händer på grund av att vi är rätt korkade, vi människor. Jag menar, kolla, vi dricker Coca-Cola trots att vi har läst innehållsdeklarationen. Jag tycker det står fosforsyra där. Det stod det förut i alla fall. Och jag kan inte tänka mig att det låter som att det är det bästa man ska dricka. Och alla kemikalier och allt skit och... Det är inget bra, va? Men den här oron, va? Det börjar, vad ska du bli när du blir stor när man är 12 år? Vad då? Ja, du måste ha ett jobb, du måste försörja dig. Ja, men jag får ju mat av mamma och pappa liksom. Ja, men du vet, sen försvinner de och då står du där själv, vet du. Vad fan kom jag till för? Först jag tänkte liksom, varför gjorde de mig för? Kan de inte låta bli den där lilla grejen på nyårsafton? För det var ju det som hände, va? Jag föddes ju 9 månader efter nyårsafton, exakt på dagen. Så det var väl farsans sätt att säga skål, mamma. Och så rann den drinken ut, kan man väl säga. Så är det. Bota oro. Demokratin i det här fallet, den fanns inte på kartan i din del, för du kom bara till. Ja, jag hade inte mycket att säga till om. Och i dagsläget vet jag inte om jag hade valt att komma till faktiskt. För jag tycker att jag gillar ju människor, va? Men pengarna har förstört oss så mycket, så jag lever liksom i ett kaos. Inte jag personligen, jag är jävligt bra. Jag lärde mig en gång i tiden att man kan sälja allt man har. Precis. Och så kan man flytta till Kanada. Och faktiskt överleva. Jag hade en liten väska som är exakt 30x40 cm. Den fick plats uppe i kabinen ovanför huvudet. Då hade jag på extra brallor liksom och extra kallingar. Sen drog jag bara.
Jag sålde allting jag hade för 10 000 svart rakt ner. Lägenhet och frimärkssamling och fiskar och kläder och maten i kylskåpet. 10 000 spänn, köpte en biljett och drog. Va? Och jag kom på det när man satte bort att man saknar ingenting egentligen. Och det gör ju det att jag inte har någon oro i min kropp. Om någon säger så här, vad händer om de kommer nu och lägger ner hela världen och allting går åt helvete. Många kommer ta livet av sig, säger jag. För de vet inte att de kommer överleva ändå. Vilken tid i ditt liv var det här? Tre timmar sedan. Nej, skojar bara. Det var, kolla Micke där, sitter han. Äntligen vaknar han. Nu vaknar han. Ni ska veta det att precis en minut i åtta, då visste jag, då måste man ringa Bittner, va? Om man ringer då precis, då får man stryka. Men då ligger alltså Mikael Nordfors i koma i min soffa. Och så säger jag, Micke, en minut i åtta. Uffe ringer om två sekunder. Och så hör jag bara, björnen sover kan man säga. Men nu sitter han här. Ja, nej, men i tiden i livet, var det du frågade, va? När det började? Ja, jag sa ju det. När jag läste vad William Calley gjorde i byn Song My. Jag vet inte om ni, fan vilket minne jag har plötsligt. Jag måste ha käkat någon tablett här av något slag. Det är jättebra, men ja, där började alltihop. Vilken ålder var du i då? När var Vietnamkriget som värst? När sköt William Calley? När stoppade de ner alla små barnen och allting i den här brunnen, levande bara, och för han tyckte det var bra. Hur gammal var han? Var han 18-19 år? Då började det för mig. Det måste ha varit 60, vad kan det ha varit? När började Vietnamkriget egentligen och slutade? Jag har ingen aning. Men en spännande grej med Vietnamkriget, när det började för mig, då slutade det för en annan. Ni ska veta det att den här Nixon, som är en ganska skabbig typ, eller han var väldigt skabbig som alla andra presidenter, men han gjorde ju en grej då som är väldigt viktig att ta upp i det här. Han var ju ute och proklamerade att man skulle bomba tillbaka vietnameserna till stenåldern. Det gjorde de på julafton, tror jag, 60-någonting. Men det roligaste av allting, sen gick han ut på slutet och sa att nu ska vi starta det största kriget någonsin. Vi ska starta kriget för fred. Vi ska ta hem alla soldaterna från Vietnam. Det är ett stort misslyckande alltihop. Och det här säger han i en direkt sändning till hela USA. Och sen efter det kom Watergate. Som på beställning, kan man säga. Jag har hört att de kunde inte mörda så många liksom på sträck. Så det blir lite misstänkt, så måste det bli en nytt för att bli av med. Så de tog han mentalt istället. Ja, förut tog de JFK och RFK. Ja. Så är det det funkar liksom. Det är så här demokratin fungerar i västvärlden. Man ska bomba dem ända in i pepparns väg, därför att det handlar om politik och det handlar om demokrati. Som de då tycker. Nu är vi tillbaka till direkt demokratin igen. Mm. Är det här verkligen demokrati, Mika? Som vi har i Sverige? Nej, jag kallar det för vald diktatur. Det är väl mer, man väljer diktator då. Och jag tror inte ens jag väljer diktator speciellt mycket. Jag börjar mer och mer fatta hur styrda vi är av media och de här olika mindkontrollsystemen. Så de kan nog ganska mycket styra allting i princip. Och det är det som är viktigt för oss nu, att frigöra vårt tänkande, frigöra oss själva och våga lita på oss själva. Och inte bara på auktoriteterna. Men det är inte mycket demokrati i Sverige idag, utan det är därför vi håller på. Folk kommer samman, folk har ett behov av att komma samman. Folk vill tänka fritt, de vill yttra sig fritt, de vill känna sig trygga. De vill inte ha den där oron i sig. De vill någonting, de har blivit mer medvetna efter vad vi har sett de sista två åren. Så upplever jag väldigt många människor. Det är inte den stora massan, men den här massan växer i västvärlden. Och framförallt i USA, det går det riktigt, riktigt, riktigt snabbt just nu. Och eftersom vi nu var inne på Nixon, så kommer vi osökt tillbaka till USA. Och jag följer ju vad som händer borta i USA dagligen, och är väldigt intresserad av den biten tack vare det som har hänt. Och utan historien kan vi lära oss enormt mycket. Men där borta har man ju förstått saker och ting på ett helt annat sätt än vad man har förstått det här i Sverige. Varför är det så för? Ja, men vi är väl världens mest likriktade land. Alltså, jag bor ju i Danmark och det är lite bättre där.
Om man tittar på svenska media så är det instruktioner för hur vi ska vara. Man berättar för oss vad vi ska äta, hur vi ska tänka, vilka kläder vi ska ha på oss. Allting kommer som instruktioner hela tiden. Och man får absolut inte tänka själv eller vara sig själv eller vara annorlunda. Om man är annorlunda ska man tillhöra en annorlunda grupp som punkarna eller något sånt där. Men då ska man också konfirmera med den gruppen. Jag tror det här är gamla grejer sedan Gustav Vasas och Axel Oxenstiernas dagar när Sverige var världens mest kontrollerade folk, blev ju det när vi gjorde oss fria från dansken. Så blev det väldigt mycket åsiktsförtryck också då, så att alla som motsatte sig systemet blev till exempel pålade som bönderna i Skåne. Inte så roligt. Och då blev det en genetisk selektion av ja-sägare, folk som bockar för auktoriteterna kvar i Sverige. Bort i Kanada, dit du for, Uffe, den ligger ju nära USA. Mm. Hur upplevde du kanadensarna i förhållande till svenskan när du kom dit? Ja du. Kanada är ju egentligen bara en kombination av USA och Sverige kan man säga. Allting är bara större. Det är som Sverige men allting är större. Men det har inte blivit så stort som i USA. För där har ju allting blivit extra allt. Även i åsikter och i tankar. Så att Kanada var, jag tyckte det var fantastiskt då. Och jag tycker fortfarande att Kanada är fantastiskt. Det är inte Kanada som har ballat ur. Det är ju ledarskapet i Kanada som man undrar. Vad kommer de ifrån? Vilken planet kommer de ifrån egentligen? Alltså? Jag börjar tro mer och mer på att den där David Icke har rätt. Alltså. Men jag hoppas inte. Jag hoppas inte. För då är vi körda faktiskt. För då har vi en väldigt stor intelligens här bland öldrickarna. Och då kan det bli fel. Men jag hoppas inte att det är så. Det är därför jag tycker vi ska ta den här chansen nu att ta in direkt demokrati. Jag menar, vad förlorar vi på det? Vi slipper ju Magdalena Andersson och Ulf Kristersson ett tag. För de blir ju entledigade under tiden då. Och funkar inte det här med direkt demokrati? Ja, då kan man säga. Kan man alltid flytta ner till någon afrikansk by längst in där man skiter i allting och bara lever sitt liv och har ett höftskynke på sig liksom. Det där var bra att du tog upp för att Mikael Nordfors har ju varit i Afrika en hel del sista året här. Mm. Och jag har gjort intervjuer med Mikael förut om det här. Och vad jag har förstått, Mikael, så du trivs fantastiskt bra bland annat Tanzania. Mm. Han hälsar på sin tant där. Och det är liksom som att när man kommer till Sverige så man, det är någon sorts lock på, någon sorts skål över hela Arlanda när man landar eller något sånt där. Svårt, om man har varit i Afrika så är liksom rymden fri på ett annat sätt där. I vissa delar av Afrika, kanske inte hela Afrika. Och jag tror att människorna där är inte lika hjärntvättade som i Sverige. Utan de står på egna ben och kan... Det som är skrämmande med den här hjärntvätten i Sverige, som till exempel, jag är läkare då. Och jag visade om man kan bota ryggar för 70 kollegor. Mycket enkelt som alla kan lära sig. Och det var två som var intresserade fast de såg folk ta och liksom... lämna sina kryckor och jogga ut många gånger. Men det är som att de kan inte ens lita på sitt egen förnimmelse. De finns ingen nyfikenhet kvar som hos barn. Och det här är ju jättemånga patienter varje dag som har de här problemen när man är distriktsläkare. Men det är dött där inne. Det är ingen hemma, va? Och det är normalt i vårt land att det ska vara ingen hemma. Man ska bara lida order. De är livrädda för att de går emot Socialstyrelsen så händer det. Då blir de som för mig. Och blir uthängda och får sitt liv förstört. Det här är intressant därför att jag tänker på en osökt mycket viktig historia som alldeles nyss spelade upp sig. Det var WHO. Och där sa afrikanerna nästan unisont nej till det här så kallade fördraget. Man skulle säkerställa att WHO fick oinskränkt makt över världens, framförallt västvärlden men även över hela världen, för kineserna och ryssarna sa också nej och Brasilien sa nej. För de här människorna, de är ju kanske mer jordnära som lever i Afrika. Ja, jordnära och jordnära. Det är vi nog allihopa, förutom att allihopa går med gummiskor på sig, så vi har allihopa tappat kontakten med jorden. Så jag skulle vilja säga att alla är mer eller mindre borta ifrån jorden. Men om man ser det så här, om man inte har så mycket skor och man knallar omkring barfota, det har jag sett att det gör väldigt många afrikaner faktiskt. På energimässig nivå så tror jag, nu är jag inne på Henry Rexmarks
mark kan man säga. Men energimässigt så tror jag att afrikaner som knallar utan skor har mer energi från själva jorden. Men nu ska vi inte gå in på den biten kanske. Vad jag tror att varför vi är så här som vi är i Sverige, och kanske även norrmän ännu mer, det är så här att om man åker utanför Stockholm, det vill säga man tar och går 5 minuter ifrån Roslagstull, så träffar man ju en kossa eller något annat på en äng, va? Det bor ju inga i Sverige. Vi har ju sådana avstånd. Vi är inte vana att leka Times Square. Men det gör vi ju nere på Jalaplan eller Stureplan heter det ju. Nere på Stureplan leker man ju liksom att hej vad vi är internationella och gud vad mycket Times Square det är här i Stockholm. Det är det inte. Vi är ett gäng bönder allihopa. Och vi har liksom, förr i tiden hade man liksom en gård, va? Och sen var det 3 mil längre bort så bodde det någon annan tjomme där. Och det gjorde ju att vi var inte så vana att umgås riktigt alltså. Vi satt i våra hus och vi hörde klockan ticka och så fanns lite brännvin som blev lite roligt på kvällen, va? Och sen på helgen kunde man ägna sig åt att slå frun då. Det var ju lördagsnöjet, va? Mer eller mindre. Det var, jag skojar, va? Alla gjorde inte det. Men just det här med ensamheten och att det är så stora avstånd i Sverige och det är skog överallt. Jag tror att det är det som gör att vi är så dämpade som vi är. Men det finns ju en fördel med allting också. Man behöver inte säga allt som en nackdel bara för att det känns tråkigt, va? Jag tror att ensamhet också föder en tankeverksamhet på ett annat sätt också. För det är bara tjo och tjim hela tiden och party och alla är jätteglada och drogar sig och har skitkul. Så tror jag att man nöjer sig med det i många lägen. Men sätter man sig ner själv så tror jag att det händer saker med människor. För jag har ju märkt det. Mycket artister och så, det är mycket halabalajs. Speciellt när man har giggat så är det skittråkigt. Man går upp på rummet där med massa polare och fans och allting och häller i sig både det ena och det andra, va? Men tar man en av de här människorna som är riktiga partajnissar och sätter sig själv på frukostbordet dagen efter och pratar livet, då finns de där. Då finns de, människan finns där. Så att jag tror att vi, det enda är vi måste någonstans backa tillbaks bandet och försöka vara svenskar som vi var innan liksom. Och då menar jag inte tyglade och nedtryckta så, utan man kan se fördelen också att vi är som vi är, va? Men för som sagt var innan nätet, då vågade man stå upp och säga saker, man demonstrerade och hade sig. Idag kommer det ut direkt om man har råkat säga något fel, va? Något könsord eller någonting som folk säger då, att det där humorn gillar inte jag. Nej, men det var ingen humor, det var bara en felsägning egentligen. Men det kom ut då, va? Och då man rökte, men kolla bara på Micke liksom. Varenda gynekolog är väl där nere och rotar. Skulle de kalla sig fittdoktor då eller? Ja, jag ropar inte där nere längre, men då har de liksom, jag använder andra metoder, för jag tycker inte det, jag brukar skoja med att jag kanske har massa sexuella böjningar, men inte den alltså. Det är inte så. den är bra, den gillar vi. Nej, jag tyckte inte det var speciellt roligt, och de flesta patienterna inte heller, utan det var ett nödvändigt ord som jag gjorde för att kunna bota folk. Om man kan ta med 20 år smärta och göra det, så kan det vara värt det. Absolut. Jag är helt med dig. 100%. Om man sticker fram hakan i Sverige så blir man ju mer eller mindre motarbetad. Det har ni ju upplevt bägge två nu i nära och nutiden. Ja, jag har ju varit både musiker och icke-musiker. Jag var lite halvkänd som musiker också. Och jag märker att det är mycket roligare att vara musiker. Så musiker får tycka annorlunda. Det är liksom att man är lite clown eller man är lite... Det är ingen som bryr sig så mycket när man gör det. Så att det är mycket roligare att vara artist än att vara läkare i medial. De är inte ute efter artisterna lika mycket som läkarna. Nu har ni ju bägge två engagerade inom knapptryckeriet här, och det har blivit en folkrörelse, en folkets röst. Och det här med folkrörelse och folkets röst är en jätteviktig sak, för att ni vill ju inom knapptryckarna säkerställa att folkets röst verkligen blir hörd. Mm. Hur upplever ni när ni sticker fram hakan på den fronten då? Vad händer? Ja, hör du, vad händer för någonting? Jag känner ju inte att jag har blivit attackerad av människor. Jag har blivit attackerad av vad ska man kalla det för? Om man inte vet vad det handlar om, det vi håller på med, så kan jag förstå att det låter ju väldigt konstigt. Har ni bara en fråga, säger en del, och det här går inte att hålla på med, och ni kan inte hålla på så här och inte
vara samarbetsvilliga. Fast det är ju det vi är. Vi vill ju att alla människor ska ha sin röst. Så vi vill ju samarbeta med alla. Mm. Men jag känner att de få, för det är väldigt få, jag kan räkna upp dem på handen utan att, jag behöver inte ens säga namnen. Men det är att de inte har förstått konceptet bara. Det är svårare än så, är det inte. Så jag kan inte tycka illa om dem heller. Men klart att man kan bli ledsen. Jag blev det här om dagen när en som faktiskt, jag pratade med massor med gånger, en dam faktiskt, sa att de här med knapptryckarna kan man inte lita på, för de håller på med till exempel sådana här, vad, de blockerar folk, skrev hon. Det får hon ut överallt. Så till och med Kalle Norberg säger det, att ja, det kan man ju tro om, att de håller på med sånt, det fattar man ju. Det var inte oväntat, sa han. Va? Jag gillar ju Kalle, va? Så varför säger han det? Han vet ju inte någonting om det här. Han vet massor om annat sak, andra grejer. Och jag hoppas att han vet mer om de grejerna han pratar om än om att vi hade blockerat henne. För det har vi inte gjort. Vi blockerar ingen. Vi ber ju folk ha dina åsikter. Du får tycka vad du vill. Du får tycka att Uffe Bergstrand är en idiot. Det är helt fritt valt ämne, va? Och jag behöver inte tycka att han är en idiot och starta en dialog för det, för jag känner inte honom. Men oftast är det att många är rädda. Det här är en ny grej. Att man vet ju vad man har, men man vet inte vad man får. Vi vet att vi har till exempel en riksdag och regering som beslutar massor med grejer. Och vi kan alltid bli förbannade och stoppa handen i fickan och knyta den och bli skitförbannade. Va? Och det har vi. Vi har den grejen och vi är vana med det. Va? Men oj, vad då ska vi bestämma själva? Och då säger de flesta så här, som jag pratar med. Som är de som inte tror på det här riktigt, om man säger så. Det är typ 1 av 100. Va? Då säger han så här... Men Uffe, liksom, alltså, jag vet, jag kan ju bestämma och vad jag tycker. Och jag skulle lätt kunna göra röstning, men folk, säger han. Folk? Vad då folk? Känner du alla, säger jag då? Nej, det behöver man inte göra. Men folk, det är där vi har torskat. Och det känner jag någonstans, att Kalle torskade ju där på samma latrick. Va? Jag har gjort det också. Jag är inte alls bättre på något sätt och vis, va? Men det är lätt att man säger så här, folk gör så och folk tycker det. Låt oss se vad folk egentligen tycker genom att starta direktdemokrati i Sverige och bli en förebild för de andra länderna. Om det funkar, funkar inte, så kan vi alltid backa tillbaka och välja tillbaka henne Magdalena eller Ulf Kristersson i spetsen. Men då får vi också det samhälle som vi alltid har fått. Med andra ord, att det kommer gå åt helvete i slutändan. Det kan du vara säker på. Svenska avundsjukan. Vänta, inte mycket. Svenska avundsjukan och rätta in dig i ledet principen är ju kända delar i det här avlånga landet. Och när folk nu reagerar på det här sättet och de löper amok, vissa av dem, utan att nämna några namn. Mikael, svenska avundsjukan och rätta in dig i ledet principen, du som har tankar och gärna... Kan du utveckla lite grann, hur kan det komma så att det är så i Sverige? Ja, men det jag sa, att vi hade ju väldigt mycket ordning och disciplin här. Jag brukar säga att vi är ett av de få länderna som tycker att tyskarna är hippies. Alltså. Och det har ju det som kännetecknade hela vårt land förut med våran armé och allting. Och det var liksom ordning och disciplin här uppifrån. Och då ska man lyda. Och då de som inte lydde blev hårt straffade. Och det var hårda takter i, som Vasaätten, tror jag. Var en ganska halvpsykopatisk vän. Jag skulle ut och kriga nere i Turkiet, svenska armén. Allt vad det var. Så att det var ju ganska hemskt. Jag hörde att det var bättre att ha armén krigande nere i Tyskland under 30-åriga kriget. Och hålla på och erövra en massa borgar och grejer. För då kunde de leva på att plundra. Då började man inte betala lön till dem, så tyckte kungen att det var bra att ha dem där nere. Hörde jag på något program. Varför pratar jag om det? Ja, men det är alltså, Sverige är ju väldigt, ja, man får tycka en sak och det är väldigt centralstyrt. Vad bra att du tog upp det här om plundra, för det fick mig att tänka till direkt. Det bara kom till mig, som jag brukar säga. Det här landet är ju plundrat på sin värdighet. Människorna är rädda. Människorna är kontrollerade, människorna är bevakade, människorna är rädda för att säga vad de tycker och tänker upp för. Direktdemokrati måste ju vara lösningen. Det känner jag verkligen att det är. Man skulle nästan också, vad ska man säga, istället för att hylla de här som är, de kallas för debunkare till exempel, va? Och de här som kallar sig själva för skeptiker. Vi måste bygga om orden, va? Jag menar...
skeptiker. Det är många som kanske vill vara skeptiker, för det låter ju bra. Det låter ju bra. Det är ungefär som ordet solidaritet som sossarna har kört med de senaste 1 miljard år som jag har funnits till, som de inte använder sen i verkligheten. Men skeptiker till exempel, de är ju inte skeptiska någonstans. Och det har blivit ett slags honnörsord liksom. Så vi måste väl få folk att på något sätt, nu använder jag det ordet folk. Hör ni? Ja, det är ett sätt att styra och ställa och att ge folk ord, att kalla dem för foliehattar och konspirationsteoretiker. Det ingår ju i taktiken. Ja, foliehatt för mig, vad säger det? Foliehatt, ja. Det är att liksom, vi kan inte ersätta dagens politiker med nya politiker. Det behöver ett paradigmskifte, va? Där för alla politiker och alla sådana här hierarkier blir korrumperade efter ett tag. Ja. Så det är väldigt mycket en kamp mot korruption. Och vi måste ha transparens. Vi ska granska myndigheterna och det är inte myndigheterna som ska granska oss. Vi måste vända på allting nästan för att få ett bra samhälle. Det här hör ju ihop med direktdemokrati, för det handlar om vem som bestämmer, om det är folket eller en liten elit. Va? Mm. Och det ser man ju så tydligt idag att den här lilla eliten bryr sig inte dugg om folket, utan de bryr sig bara om de order de får uppifrån, och de blir själva hotade eller belönade om de gör rätt, alla våra politiker. Ja. De är köpta eller hotade allihopa. Nu kommer vi in på den globalistiska agendan, New World Order, Klaus Schwab, WEF, World Economic Forum, Bilderberggruppen, name it and you got it. Och där har vi ju en del som kanske många inte har förstått, Uffe. Ja, jag vill koppla ihop den frågan som du sa nu med det Micke sa alldeles nyss. Bra. Vi måste ha mer transparens och så, va. Det här är lite roligt faktiskt. Man jämför, jag gillar att jämföra saker, jag tycker det är fantastiskt. Det är då man ser saker i sin helhet, om man säger så. Ta till exempel då transparensen då. Vi har kört, det har vi gjort sedan start nästan. Öppna möten. Och då är det många som har förväxlat det med att det är styrelsemöten liksom. De här öppna söndagsmötena vi har. Som heter Knapptryckarna pratar med knapptryckare. Och då var det några stycken, väldigt få. Inga namn nämnda, men samma gubbar som är otroligt argsinta och får omkring med massor med konstiga vokabulär hela tiden som de har lärt sig att så kan man säga när man ska förelämpa någon. Och det är det här med att transparensen, när man tar ett transparent möte med folk och sätter ordet knapptryckare, pratar med knapptryckare, då blir det rätt rörigt alltså. Det är självklart att det blir rörigt. Tar massor med människor som hungrar kanske efter en frihet, fast de vet inte exakt vad frihet är, för vi har aldrig haft ett fritt liv. Vi har inte haft den här friheten, men var fjärde år får vi rösta på någonting som vi inte förstår egentligen faktiskt vad vi röstar på. För de flesta har inte ens läst partiprogrammet, tror jag. Nu säger inte jag att folk är så. Hoppas inte ni förstår det så. Men jag själv har ju inte läst alla partiprogram rakt igenom. Så jag kan ju inte säga att sossarna eller moderaterna har dåliga program. För jag orkar inte ens hålla på och läsa 70 000 paragrafer som de ändå ändrar på sen dagen efter. De är för NATO, sen är de mot NATO, sen är de för NATO. Man orkar inte med sånt där, va? Men vad jag menar med att vi måste vara transparenta, stämmer. Men när vi är transparenta så kan det upplevas som att det är lite rörigt. Och det är för att det är rörigt. Och det är den rörigheten vi vill få bort. Så man måste ju någonstans, för att få liksom, när du häller i saker i en smet eller vad du ska göra för någonting, då börjar du vispa. I början är det rörigt. Det är skitjobbigt. Det är massor med ingredienser som flyter omkring där på ytan. Man måste dit med vispen och vispa lite överallt. Så att det blir, till slut blir det en jämn, schysst smet. En riktigt schysst smet blir det i slutändan. Och då kan man se det som lite jobbigt och krångligt att det ser ut så på våra söndagar. Om man inte förstår att den här rörigheten kommer leda till en schysst smet i slutändan. Va? Men när man presenterar sig som, hej, jag heter Klaus Schwab och jag kommer från Tyskland, eller bor, jag vet inte var jag bor någonstans, men jag heter Klaus Schwab. Ni kommer inte att äga någonting i framtiden, men ni kommer vara lyckliga ändå. Jag kommer att äga en hel del faktiskt i framtiden. Jag äger en del redan nu, säger Klaus Schwab. Och det låter inte så rörigt. Så folk reagerar inte riktigt så mycket på det som de borde göra, tror jag. Nu sa jag det igen, folk. Jag reagerar inte heller så mycket som jag borde göra på det. För egentligen borde man se honom som det
han och hans organisation borde man ju verkligen ta till sig och förstå att det här är inte bra för någon mer än för Klaus Schwab och hans kompisar. Det var långt, men nu är det färdigt. Davos-klicken, Klaus Schwab och hans kompisar. Alldeles nyligen så var vi nere i Davos och vi hade ju folk där från regeringens sida också. Ja, vi är medlemmar i den där skiten. Jag menar, ta Magdalena Andersson, hon är väl ordförande i, eller var ordförande i IMF eller vad det heter. Det är väl rakt. Ja, jajamän, det är korrekt. Men tittar vi just på den här biten nu så det är ju en globalistisk maffia som utan transparens och utan insyn på skattebetalarnas bekostnad på oss som är deras uppdragsgivare, vi människor finansierar deras resor och uppehälle när de är där nere. Mikael, vad är det som pågår egentligen? Det är ju ett, kan jag säga, sista kriget. Det handlar ju om vi ska vara styrda av oss själva eller av några maktgalna psykopater som vill ta över jorden och kontrollera alla. Och det har ju varit stora sporten i sista 10 000 åren och sånt där. Hur ska man kontrollera sina slavar bäst? Och det har jag skrivit lite böcker om. Jag har gjort en liten video som heter Sagan om, det kommer som bok snart också. Det heter Sagan om hur planeten Paradisia blev lycklig igen. Det är en fiktiv planet som liknar jorden lite grann och jag går igenom det där. Och en grej som är viktig är att bryta den här mind control, att försöka få folk att vakna. Hela tiden presentera motsatta åsikter. Att det är väldigt viktigt att visa att det finns andra sätt att tänka. Men någonstans tror jag att det första politiska grej som man behöver göra när man får folket för mera vakt är att lägga ner alla de här hemliga forskningen, alla hemliga organisationer, alla sina underrättelsetjänster som jag tror inte hjälpt mänskligheten speciellt mycket. Gå igenom allt vad de har gjort. Nu kanske jag blir mördad när jag säger så här då. Det är förstås lite farligt. Men det här, all den här hemliga forskningen som skett på MUST och CIA med hjärntvätt och sånt. Det är inga kul grejer alltså. Och den byken behöver tvättas. Och vi behöver vara fria människor. Det ska vara förbjudet att försöka kontrollera andra människors själ. Liksom, med fuskmetoder. Får jag flika in en sak där? Kom. Okej. Det där du säger om mind control, det är rätt kul. Om man säger det på fel sätt, alltså det vill säga vi säger det. Du eller jag eller Bittner eller någon annan här i Sverige. Olle Dammegård eller vem som helst. Alla säger det här mind control. Då kan man ju känna då att ja, men det där, hur vet man det egentligen? Vad är det? Är det någonting man kan ta på egentligen? Finns det? Sitter de och svamlar nu igen? Nej, varför? Jag pratar om mind control rätt ofta faktiskt. Det är ju för att CIA har ju själva sagt det i de här stora förhören som är borta i USA. Att det har de hållit på med sedan om det är 40- eller 50-talet. Och den senaste intervjun jag hörde med en avhoppad CIA-are ifrån en sån här hearing där borta, va? Det var just det att på den tiden så var det väldigt enkelt. De hade ganska enkla medel. De hade inte så komplicerade medel. Men han sa att idag så använder man det väldigt mycket. Och på en helt annan nivå. Man skulle nästan inte egentligen kalla det för mind control. För det här är, man tar över skallen på folk helt enkelt om man vill. Och man kan ju undra till exempel hur de där poliserna bara ändrade riktning på bilen. När de körde över med Lars Vilks mot den här stora långtradaren. De gjorde en 90 graders sväng på en motorväg. Två extremt tränade livvakter, poliser. De kör en 90 graders sväng. Efter att bilen har accelererat upp till 160. Det var precis som att, varför accelererar man en bil, va? Och sen gör man en 90 graders sväng. Jo, för att någonting i skallen säger att det är det jag ska göra. Nu säger jag inte att det var så. Och jag hoppas att det inte var så. Jag hoppas att bara har druckit massa med sprit. Så de gjorde en sån grej på grund av det. Men oddsen är väl ganska stora. Han hade ju en och annan fatwa på sig kan man ju säga. Jag visade på min föreläsning igår en film från 1960-talet där man kontrollerade en tjur som kunde bara stanna. Man tryckte på en knapp så stannade tjuren mitt framför. Och det var på 60-talet och då berättade den här forskaren Delgado att de hade massa tekniker utan att ha inopererade chips i hjärnan att styra folk med olika former av radiovågor. Mm. Och det var på 60-talet, men det har ju förstås inte hänt något sedan dess. Jag misstänker ju mer och mer att det här med mind control är väldigt viktigt. Och det är kanske därför som de vill att alla barn ska vaccineras också. Att de får.
Och jag tror att de här, man har visat också en film från Albert Bourla, Pfizer-chefen, för några år sedan, visade att man kan svälja piller och då kan pillret tala om för mobiltelefonen om man har svalt dem. Så det finns nanochips i pillren. Så att tekniken finns. Och den är säkert mycket mer utvecklad än vad Albert Bourla säger. Det har jag hört från många håll. Men det är liksom ganska sådana saker man håller hemligt då, för att det är CIA som ligger bakom och vust och allt. Jag tror att det kan bero på det här också lite grann. Man tänker så här, är det onda krafter högst upp? Eller är det bara en massa människor som är dumma i huvudet och det ena föder det andra? Jag kan ju säga till exempel det här med att, jag gillar liknelser. Varför slickar sig en hund i rumpan? Det är väl en bra liknelse? Jo, för att han kan. Och jag tror att många vetenskapsmän och forskare, varför uppfinner man de här grejerna som man ser som faktiskt ganska omänskligt oschyssta? Jo, för att de kan. Det är inte alla som ser. Jag menar, han som gjorde atombomben, som det heter, han stod ju först och tittade genom fingrarna så här när de skulle provspränga. Då såg han sina ben i fingrarna och då insåg han att det här kommer inte vara bra för mänskligheten. Det var lite sent att förstå det då, va? Då var det för sent, för då hade han gjort upptäckten, va? Men jag tror att många människor drivs av samma grej som hunden, va? Varför gör jag det här? Jo, för att jag kan. Och inte för att jag egentligen vet vad fan jag håller på med. Man skulle sätta sig ner. Det skulle man ha en dag i veckan, tror jag. Där allting bara stängs. Och stora tänkardagen skulle det heta. Släpp loss allting. Så en dag i veckan fick folk verkligen tänka. Man släppte fram alla visionärer och alla Micke Nordfors. Det är därför judarna är så smarta och har så många Nobelpris, tror jag. För de har sin sabbat. Alltså. Och kan vara det. You never know. Det tror jag. Det är väldigt viktigt det här. Ja. Då när man stannar upp så kan man liksom bli mottaglig för intuition till exempel. Mm. Nya idéer och uppfinningar och sånt. Jag tycker man kan likna världen idag med att du står och hänger någonstans och vet inte riktigt hur du ska komma hem. Så kommer en taxibil, det vill säga Magdalena, och säger hoppa in här. Så kör jag dig hem dit du trivs och är så hemma vid. Och helt plötsligt gasar hon allt vad hon orkar. Och då inser du, du styrs ju fan av en psykopat. Den här bilen är ju galen att sitta i. Jag kommer fan dö på vägen hem. Jag kommer inte komma hem. Och det är det jag menar med att hela riksdag och regeringen, det är ju som en taxibil. Vi hoppar ju in i någon bil som styrs av folk som är helt, jag vet inte hur man ska säga det, för att inte förelämpa henne. Hon ser trevlig ut. Men det verkar ju inte finnas så mycket bra saker i de tankarna. Så att vi styrs ju av en riksdag och regering som den taxibilen ska man inte sitta i. Det finns andra bilar att hoppa in i. Till exempel den här direktdemokratiska bilen så står knapptryckarna på skylten. Det ska fan skaffa den skylten, tror jag, på min bil. Det finns en studie som just när man undersökte någon sociolog, det står i min bok, jag kommer inte ihåg vad han hette. Och liksom hur många av besluten i kongressen i USA som liksom tjänade folket. Mm. Och hur många som tjänade makteliten. Och det var liksom 99,9% makteliten och 0, ingenting folket i princip. Ja. Vad säger man? Man säger så här att nu har vi surrat på ganska länge. Jag har noll koll på klockan, men jag tror vi har surrat över en timme. Jag har full koll. 1 timme och 13 minuter och 20 sekunder. Ska vi avrunda en minut på en var utav er ungefär? Ja, så max. Får ni säga vad ni själva tycker att människor som tittar på det här och lyssnar på det här och får det här med sig i tankarna. Vad vill Mikael Nordfors ge dem för någonting som de kan ta med sig? Det viktiga är att ni förstår att ni kan tänka själva, känna själva och ni ska göra som ni själva vill innerst inne. Och det viktigaste är att få kontakt med sin inre intuition, kanske sitt högre jag, eller man kan använda bön. Det är många kristna som gör. Alltså att bli länkad till det riktiga. Det finns två olika liksom nätverk där ute. Det är, kan säga, Guds nätverk, universum, och det gäller att connecta sig till. Och sen är det massa som vill att vi ska bli connectade till ett annat nätverk där vi är utsatta, behandlas som boskap och där tycker jag är slavar. Och det ska vi disconnecta oss till. Så det gäller att connecta till rätt nätverk. Det är det handlar om. Alltså vem som styr. Om det är oss själva eller någon annan. Varför? Ja, jag skulle hålla med om allting utom Gud där kanske. Men jag vet vad Micke menar. Han menar något större. Och jag brukar säga det när folk säger så här. För du måste väl ha någon slags tro eller så där. Du måste väl tro på någonting. Ja, jag tror på någonting som är mycket större än det där, brukar jag säga. Vadå det där? Ja, de där tre böckerna. De där ger jag fan en spänn för. Men däremot så tror jag på någonting mycket, mycket större. Självklart.
Och jag tror att vi är en del av någonting gigantiskt. Frågan bara vad det är. Jag har ingen aning. Men jag tror på det. Jag tror på det. Att det som är, det är. Sen vad det är, det har jag ingen aning om. Och jag ska säga faktiskt, jag bryr mig inte så mycket om heller. För att när jag lägger mig på sommaren på en brygga och tittar rakt upp i himlen. Då är jag så tacksam för att få vara med i det här stora. Sen att jag tycker att jag bor på Gröna Lund just nu. Det är helt galet. Det är berg- och dalbanor och Paris i jul och lustiga skäggiga tanten. Allting liksom är helt galet just nu. Så att vara med i den största Monty Python-farsen någonsin skapad, tror jag i alla fall. Det är en ära, men samtidigt är det en skräckblandad åktur upp och ner, kan man säga. Så att om en stund, jag kan säga att det var jättebra att du sa att du skulle avrunda nu, för jag ska sitta i en studio om exakt 17 minuter nere i Tyresö centrum och prata med en moderat och en socialdemokrat i ett program som görs på Tyresö Radio som är fantastiskt, där de ska fråga mig om hur funkar egentligen det här med direktdemokrati, och jag ska svara på det. Det blir roligt, va? Mycket bra. Om folk nu, människor som tittar och lyssnar, vill komma i kontakt med knapptryckarna, hur bär man sig åt? Ja, man går in på hemsidan och där står det antingen bli medlem, eller så kan man mejla någon av oss allihopa, så är man ju i kontakt med knapptryckarna. Och så fort han eller hon har tryckt på en knapp i framtiden så är han ju en knapptryckare by default. Det är väl kul, va? Vad har knapptryckarna för adress på nätet? Typ knapptryckarna.se. Bra. Då tackar jag herrarna så hjärtligt och önskar lycka till i den här debatten med vad det är moderat och... En sosse. Bra. Och Mikael, jag hoppas att du får en underbar dag. Och att ni alla som har tittat och lyssnar också får en underbar dag. Och hoppas att er medvetande har fått sig en tankeställare så att ni själva kan följa med i en process där ni själva bestämmer om ni vill vara med i en folkrörelse och göra eran, din speciella röst hörd. För du har säkert massor av bra saker som du kan dela med dig om till mänskligheten via att vara en utav många i folkets röst. Tack så hjärtligt för att ni har ställt upp idag och önskar er lycka till och ha en trevlig sommardag. Tack allihopa. Och nu tycker jag vi kör den avslutande låten, va? Eller hur? Nu tar vi makten. Det tycker jag känns jättebra. Vad säger ni? Kör. Har du tröttnat att höra på löften som sen sviks så fort valet är klart? Detta ständiga tal om förändring medan frihet försvinner var dag. Vi är många nu som ser en nästa väg kvar. Vi är tydliga er och hem och kom aldrig tillbaks. Nu tar vi makten som vi har. Som sätter fli och det är någon, det är vi. Denna fars, denna usla teater av regering och opposition spelar med för att bli kandidater till den överstatliga maktens union. Vi är många som genomskådat er plan. Ni förråder er folk, skor er själva, det står allt mer klart. Nu tar vi makten som vi har. Vi är fria om vi själva vill. Så kom med oss, stå inte kvar. Som sitter please.